tänkte på... Jag bara vill. Thank you.
Jeg har det ikke fra. Lille, dra han bak deg. Jaha, hør. Vatten i. Ska backa bak. Ja. Nu måste jag ankra i någonting. I bak. Oh, shit! Oh, bra, Kjell. Sön av mig. Den där tog det lite vatten. Oh, dog den eller? Jag tror det verkar som om liten lite. Den går. Han kör. Den går fortfarande. Halleluja. Den går fortfarande. Ja, den går. Nej, den bubblar ju där då. Ta fan gång. Vatten över hela motorhuven. Har den stannat nu? Det kommer upp en liten kamera här i högra hörnet. Ja, så många gånger under då. Ja. Jag kan ta med kameran och bandvagnen om du behöver se. Vad sa han? Jag kan ta med kameran och bandvagnen om du behöver se. Ja, men kör då. Jag har egen bandvagn. Ja, men så hittar du och kör. Det är han vi ska lägga på så vi får köra upp under kaffe. Så är det tom. Men det blir fel. Nej, fel håll! Oj, där är trädet. Jag är på väg igen. Jag kommer röra. Jag tror att det är kopplat det som läser. Du får läta trädet. Du vänder, den vänder.